Där har vi. Fin bit. Jag har vårt lilla på mig. Ja. Det blir bra så. Det ska nog det där ute när klockan 9 nästan. Ja. Det är typ vår Mianne då. Kom upp nu då. Gummibandet på linan här. Ja. Och vi gör till den som är kvar. Ja. Där har vi det här. Och då har vi 5-6 meter. Det ligger ner på skimmen. Där nere kommer den. Du får lite högre. Jag tar en långt ut. Kom igen nu, Gustav. Ja. Ska jag stänga av eller? Nej, men fortsätt. Gör 10 bara. Rakt upp bara. Det är ett håll typ. Alltså den är jävla mycket större än 10. Hur då? Ja, härligt! Där sitter den! Det där är bibis! Det är 15 plussare nu! Helvete vad stor den är! Helvete vad stor den är! Den är så jävla fet alltså! Jävlar! Fenare! Jävlar! Alltså, skärten gick inte greppa. Nej, jag såg när han hovade att han inte gick i hoven. Nej. Jävlar, det är det jag visste. Sänka farten lite, nästan på innen där, eller? Det är grov över ryggen. Den är inte så gullig som den här. Nej, men jag tycker att vår lina hängde där bak. Ingen lina på den där? Jo, men jag tyckte att den hängde där bak. Den är fin alltså. Den är fett fina också. Är det det? Ta den där nu då. Det är lilla med. Var det ytvö? Ja, den här måste vi släppa i. Ja, vi har precis fått på en till lax. Strax efter. En riktig gris på 13 kilo. Känns det bra, Gustav? Ja, underbart. Ja. Sompa? Underbart. Jag vet inte hur du ska säga. Nej, helt gott. Ja, vi ska se vad det blir för något. Spännande! Jag kan aldrig utesluta gädda. Nej, gädda kan vi inte utesluta som vanligt. Säl. Nej. Önerud typ, utom fast med Önerud, grön streck. Ja, precis, med grönt, jo. Han har fått jävla fin när det får gå. Ja. Nej. Nej, du har inte haft fyra. Fan, det är en fin fisk alltså. Görtung alltså.
Vi får 500-600 fot snart. Det var bromsstoppa eller? Ja. Satterien är klar. Fortsätt höger. Han tycker vi ska ta upp den sidan också. Det ligger inte vägen här ute. Vad säger man? Fantastiskt! Oh, jävlar, den var fin. Jävlar, ja! Helvete, vilket huvud det var på den. Ställ upp alla grejer på taket eller? Det är fullt på taket. Fan, inte omöjligt att den väger 20. Utan överdriva, ja. Helvete, vilken skärt. Jaha. Hit av lina eller vad som helst. Helvete! Jävlar, vilken fisk, jävlar. Ja, men jag måste in mer i hoven nu. Hålla den här, du vet. Fy fan, det är 20 plus. Jag lovar er. 20 kilo ligger där på durken. Har vi något? Herre jävlar. Det går ingen linje och skit på den. Det går fint.